finns en spegel i min hand. Varje morgon reflekteras ljuset från den rakt in i mina ögon. Jag gillar att börja dagen på det sättet. Lite bländad. Så jag slipper se mig om i min lägenhet. Se det som ska föreställa mitt liv. Den överfulla askkoppen gör mig livrädd. Jag vill inte behöva utvärdera mitt rökande. Wikipedia sköter det så fint åt mig. Den diagnostiserar mig med allt från cancer till blodproppar till cool. Jag är inte cool. Bara hypokondriker och jävligt rädd. Därför skriver jag in mig själv på träningspass. Det är där jag slåss mot syre. Jag känner mig som en strong, independent woman. Sen tar jag ändå 1000 omvägar hem om kvällarna med knutna nävar. Och även om de aldrig skapar hudkontakt med någon i det tillståndet, gör jag det mest för känslans skull. När jag har tråkigt byter jag rebellaktigt plats på saker. Min bakisdag blir till ett dagisbak och mina strumpor och trosor får finnas i ett dela en och samma låda. Det bidrar med lite spänning till den stressfyllda morgonen. Då jag halvvaket och halvnaket försöker finna mig själv. 5 skedar snabbkaffe och 2 olika färgade strumpor senare. Jag halvvägs ut genom dörren på väg in mot natten. Rakt in i dimman och dansen och dutsen. Men hej, jag vill ju bara glömma. Svettas jämte suddiga ansikten man aldrig riktigt minns morgonen efter. Svänga runt med valfria kroppsdelar i epilepsiljus och galet rus. Får känna 1000 desperata fingrar mot min hud och tänka på sex. Jag går hem med varje främling som kan erbjuda mig en flykt från min egen lägenhet. Inbillade sjukdomstillstånd och rädslan. Så medan min ryggrad pressas längre ner i en halvkast fjädring viks mina fingrar per automatik neråt, inåt och knäcks. Det känns symboliskt. Jag inser plötsligt att det är inte det här jag vill längre. Frustar ur mig ett no, stop, don't som i hans huvud omvandlas till ett no, don't stop. Och fortsätter panikjucka mot mitt underliv samtidigt som han utövar någon slags horisontell a cappella andning ovanpå mig. Jag känner mig mest besvärlig och lite i vägen för hans one man show. Så jag klär på mig själv och visar mig dörren. Låter honom fixa resten ensam. Då han så tydligt visar att han kan själv. Vägen hem är inte här längre och jag hittar nog ut nu. Det första jag gör när min ytterdörr öppnas är att jag monterar ner spegeln, tömmer askkoppen, stänger av datorn. Tänker att jag är bättre än avspeglat solljus och dåliga ligg. Jag tror jag är klar med det där livet nu. Det är dags att uppgradera mig till boxning. Gå alla raka vägar hem och bli en strong, independent woman på riktigt denna gången.